Vad ska vi baka för kakor, vet ni? Har jag sagt det? Nej. Vi ska ha kolakak. Ja. Det gillar vi ju. Då ska vi se. Får vi kolla i kokboken? Ja. Vi tar den klassiska vår kokbok. Det här kan man hitta goda grejer. Då ska vi se här. Kola. Kakor. Kakor. 643. Vad händer med? Kolakakor. Vad händer med? Knapriga kakor med kola och vanilj. Då behöver vi smör, socker, vaniljsocker, sirap, mjöl och bakpulver. Ska vi släppa ugnen? 175 grader. Bara massa gott i gott grejer. Det kan jag hämta. Ja. Smör. Hittar du smör? Det är ganska högt upp, va? Jag kan ta det. Kan du ta den? Mm. Ja, håll i den. Och Theo, då tror jag att du sätter din storlek. Kanske du kan ta fram socker och mjöl. Och sirap. Mjöl i den här stora. Den där. Ja, det är socker. Den kan du ta. Socker, ja. Håll under. Ja, det här var den stora. Du hade rätt. Kolla. Mjöl. Och socker. Vaniljsocker. Pappa, det här är ju typiskt pappa. Oh, va? Då kan man ta det här. Men, åh. Oh. Nej, vad gjorde du? Får se? Får se? Jo, öppna. Åh. Oh. Jättebra då, som var klok. Var det därför du var så snabb på att ta fram smöret? Mm. Och en kniv där. Du tog ena hörnan där. Gott, är det? Svalde du den ner? Selva! Vad säger du? Men gumma! Okej, men sirap då? Vi kan ta mörk sirap. Och så kan vi sticka fram. Den där mörka. För det tittade jag på. Vi hade ju aldrig. Jag tittade om vi hade alla ingredienser innan jag åkte. Mara? Ja. Farsgubben, han är en liten buse han. Bakpulver då? Rött. Ja. Vi kan smaka när vi har gjort lite deg. Men inte äta bara så. Är det? Synd att du inte hade den här. Jag vet vad vi får göra då. Vi får göra en lite lyxigare variant. Vi får ta en sån här äkta vanilj. Inget okej. Är det lite säkert det? Men då får, vet du, om du smakar mer därifrån nu, då kommer inte du få smaka på smeten sen. Och den är ju godare, det kan jag lova. När jag smakar på sig. Ja, men då tar vi ingenting från sockerskålen än då. Mm. Då tar jag fram en bunke. Nej. Alltså gud vad bra det går. Inga bunkar. Men ingenting. Va? I disken. Nej, den kanske står inte. Ja, då tar vi den här då. Köksassistentbunken. Ja. Det går väl lika bra. Den är i bautastor, men ändå. Ja. Och sen. Och sen. Du ligger alltid lite steget före. Ja. Vad ska du göra med mitt presentkort när vi ska baka då? Varför har du tagit fram det? Det är för. Va? Ska vi baka kakor eller ska du shoppa kläder? Shoppa kläder. Ja, jo. Men du. Selma, Selma. Du måste ge några av dina pengar. Selma, nu får du lyssna på mamma. Selma Lundberg. Nej. Theo. Sluta. Theo och Selma Lundberg. Mm, nu lyssnar vi. Kolla, så här blir det när man inte lyssnar. Vi ska inte ens ha bakpulver än, du får vänta. Okej? Okay? Nej, vet du, det här är inte gott att äta. Eller ska du gå och göra någonting annat? Nej. Nej?
Vill du hälla i ingredienserna? Ja. Ja, då får du lyssna så att det blir, okay. blir bra. Och då får jag knåda. Ja, ni kan säkert knåda båda två, tror jag. Du kan smaka det sen, men jag tror inte du kommer tycka det är så gott. Det här. Mm. Det är gott. Det är gott, okej. Okay. Nej. Ja, du kan nej. Du skulle ha rumsvarmt smör. Vänta, du får nog pilla på den lite så att den... Men jag hade inte tagit fram. Vad mycket smör. Det ska vara 100 gram. Kan du säga till när det står 100 på vågen? Vad blev det nu? Vad säger jag? 100. Det blev precis 100. Det var det vi skulle ha. Ska du hälla i lite socker? Ja. Då ska vi ha... En deciliter. Du ska ha en hel sån här. Vad är det? Vad är socker? Då är det, har du varit och pillat på, så det borde du veta. Här. Men det är i den här. Vi kan titta här, vad står det där då? Socker. Socker. Då fyller vi hela den. Mm. Mer. Det räcker så, en skulle man ha. Sen ska vi ha, då kan vi ta på locket. Ska du ha i nästa grej? Ja. Kan du ha i... Nej! Jag gjorde det! Nu gick jag lite för fort fram. Nu ska vi vispa det där med vispen. Vilken vispen? Elvisp. Här ser man. Sätt på locket där. Då får du vara vispmästare. Jag gjorde det med fingret. Asså. Alltså. Du kan ställa ner undan vågen där. Så. Och så sätter vi de här i. Vill du sätta i den? Nej. Det vill jag. Tio, du är inte på någon bakhumör? Jo. Jo. Men du är lite trött efter förskolan idag kanske? Ja. Ja. Ja, ja. Nu då? Då hjälpte Selma dig där. Vi skjuter den lite närmare dig. Ska vi inte ha på ettan? Ja, sätt ner den först. Nej, tummen upp. Och du ser lycklig ut. Och nu har vi smakat. Nu låter vi det vara. Nu ska vi ha i fler ingredienser. Ska vi ha i resten av grejerna? Jag har inte upp den. Den där är nog inte öppnad än, så vi måste nog ta bort den där själva perforeringen. Det smakar inte mer. Så. Ser man, räcker det? Då ska du ha en matsked. Åh! Oh! Gud, du kastade den på mig. Jag har i mig. Nej, nu är Teos tur. Du, men Selma, du hade i socker. Vi får turas om. Vi får turas om, säger jag. Ja, vi höftar lite på den här. Det går bra. Får jag smaka? Får jag smaka sirap? Får jag smaka sirap? Men varför, om man håller på att grina när man ska baka, ska man få smaka då? Nej, får jag smaka. Mm. Men då, vet du, när vi bakar tillsammans så turas man om. Mm. Okej. Okay. Mm. Då kan man inte stå och grina när, den andra, när det är den andras tur. Nej. Okej. Okay. Ta på fingret. I fingret, på fingret. Oj, vill du smaka? Nej, tack. Nej, tack. Då ska vi ha lite mer mjöl och bakpulver. Får jag smaka lite mer? En tesked sån här. Jag kan. Bra. En gång till. Det räckte med en. Får jag smaka lite mer sånt? Nej, vet du, nu lugnar vi oss. Annars kommer vi inte ha någon kakedeg kvar om det ska vara sånt här smak. Jag står på till. Mm. Ska du ha i lite mjöl? Ja. Du ska ha i lite mjöl. Mm. Det är den stora där borta. Mm. Den ska vara i... Ja, här står det mjöl på. Vi ska ha 2,5 deciliter. Ha
Håller ni i stora burken? Ja. Så. Och vad smakar det här? Ja, det kan du smaka. Gott. Det smakar mer gott. Nu ser det ut om handen. Vart gjorde vi det där måttet då? Har du gömt det där i? Ja. Där var det. Visste vart du hade gjort av det? Det var ju bra. Nej, men glädj. Ska vi mäta? Så vet du vad du kan få göra sen? Nej. Sen är det dags att blanda ihop det där. Då kan du använda händerna. Ja. Gör så här. Sopa av dem lite. Då tar vi så här. Ja. En halva först. Ja. Oj. Är lite försiktig. Nu hamnar allt utanför. Så. Och sen tar du en till. Men då behöver du ha ganska mycket i där. Du kan ta lite mindre där. Så här ser det ut nu. Ska du blanda runt det här nu då? Med händerna? Ja. Är mysigt? Sen får man slicka av händerna. Ja. Är det det bästa sen, att slicka av händerna? Får du så mojsa runt det där och trycka ihop allting. Nere i bunken. Jag smakar en gång till. Fia loppa. Det är Fia. Ja, men gör det då. Men då är det sista gången. Älskar du kakdeg? Mamma också. Oj. Se vad fint det gör. Det blir ju superbra det här. Vet du vad vi ska göra nu? Ja. Nu ska jag ha lite vanilj också. Du har ju snart upp en hel degrulle, eller hur? Jag har inte den där stora. Då kommer du inte ha något till fika. Jag tror jag har ätit den här. Ja. Den här. Det tror jag inte. Nej, det räcker inte med. Nu säger du den här till allt du nuddar vid. Kan inte. Om du samlar ihop det där till mig så kan jag sätta ut den. Så kan vi hjälpa så. Nej. Jag vill bara smyrtor. Jag vill ha till skiv. Ska jag hänga ut dig? Nej, det kan vara till. Kolla så här. Så har den blivit här. En sån. Så skär man den sen i snittar. Då kan jag göra en sån här då. Då kan du göra. Jag orkar inte. Nu orkar du inte mer. Vi måste svalna lite först. Vi bakar kolakakor. Ja, och nu ska vi fika, eller hur? Ja. Ja.